Vi har en del ändringar i kvällens program här i TV2. Nu närmast får vi regionala nyheter och 19.30 rapport. Klockan 20 övertar vi sändningen av herrfinalen i Stockholm Open från TV1. Efter tennissändningen blir det cirka-tider resten av kvällen här i TV2. Cirka 20.20 kommer programmet När vi sitter i vår bänk med bilder ur den svenska folkskolans historia. 21.00 cirka Håll igen, ett program om hur man sparar energi. Vi får bland andra träffa Lars och Gunnar Björklund, Tre damer och Sveriges jazzband. Cirka 21.40 PS från Göteborg. Det här med energi, det är faktiskt något som vi ska ta upp i PS också, för det kommer ett inlägg från talarstolen i PS just om energifrågorna. Men politiska ståndpunkter och fackligt arbete, hör det ihop? Det är kvällens huvudfråga i PS, och de som ställer den är ett hundratal västsvenska polismän som har ställt sig bakom ett protestbrev. I det så kräver de att poliserna ska lämna sin fackliga huvudorganisation, TCO, därför att TCO är, menar de, allt för politiskt. I studion på kväll så får de svar på det talet av ingen mindre än TCOs ordförande Lennart Bodström. Det händer i PS cirka alltså klockan 21.40 ikväll. Välkomna. Vi ska också berätta att programmet 10 till 1 som utannonserats till klockan 20.40 ikväll har utgått tills vidare.